Känner du ens på lite FIFA 14 Road to Glory? Episod 11 är väl på just nu tror jag. Och vi är i division 7. Vi vann ju division 8 i förra videon också. Vi byggde också ett nytt lag i förra videon också. Så det här blir absolut första matchen vi spelar med det nya lag som ni ser här lite snabbt. Så här, lite Serie A, lite allt möjligt. Lite La Liga, lite franska. Eller får jag säga inte franska utan det är helt lite Newcastle kan man ju säga att det är där. Men det är lite alla möjliga, tre olika ligor, ett lag, det är väl ganska nice lag. Men det är första matchen vi spelar mot nu och vi möter den här grabben. Och som vi ser så är laget här, det är inte det bästa direkt. 73 i kemi har han, men han är ganska bra spelare, typ Ramos är väl ganska typ 20 000, nej inte 20, typ 12 nu kanske. Men alla behöver väl typ 7 eller någonting, så alltså han är ju ändå ganska dyra spelare så där kan man väl säga. Men kemin ser man ju ganska snabbt att den inte är riktigt på plats där. Och det är faktiskt han som var första chansen i såg det laggar sönder också. I början så laggar den här matchen, jag vet inte hur mycket men det laggar väldigt mycket. Men vi får en till chans här, Kabay skjuter och den går precis utanför, alltså riktigt nära. Men vi får ju en chans till att göra mål och ja, han ger oss den här chansen kan man ju ganska lugnt säga. Han bara passar rätt ut till Remi. Remi gör ju inga misstag där inte, det ser man ju ganska snabbt. 11 minuten, Loic Remi, första målet för det här nya laget som vi byggde ihop. Så jag tycker det var ganska nice, ni tyckte också det var ganska bra faktiskt tror jag. Det var ganska många positiva kommentarer om laget så. Och sen om jag, när jag väl vinner den här divisionen, om jag hoppas att jag vinner den här divisionen. Så kommer jag nog bygga till lag som jag kommer två. Kolla på den här skillrounden, skill'em av Hatem Ben Arfa, kolla på den där liksom. Han gör lite Megida, han gör lite överstegsfint, han gör lite en roulette på det sista också. Kolla där, pjong, pjong, pjong. Skillen. Fast det kanske inte var världens bästa försvarsspel, det kan man ju inte riktigt säga att det var, men det var väl ändå snyggt för det kan jag ju säga. Sen går vi på en till liten runda här av Ben Arfa i token ju. Skillar upp hela laget, sen en liten roulette som avslutar allting och bara snurrar runt i målet sen och målet. Jag har ingenting att säga om mot egentligen där 20:e minuten och vi leder med 3-0. Remi och Hatem Ben Arfa gjorde målerna, men det var ganska snyggt mål det där faktiskt också, helt okej. 3-0 efter 20 minuter. Och vad gör han om inte en liten hedlig rage quit? Han rage quit, han känner att han vill inte spela någon mer. Helt enkelt, vi börjar en bra i division 7 med 3 poäng. Och så det var kul och så går vi direkt in i nästa match och det här är nästa motståndare faktiskt också. Och den här grabben han satt och pratade i micken också så jag sänkte volymen totalt då. Men ni ser väl där, han har ju en team of the season liksom, inform, Griezmann, inform, Rami och allt sånt där så. Helt okej lag kan man ju säga där, franskt lag. Han satt och pratade i hela micken, så Xbox Live-micken, då kan man ju höra motståndaren ibland om man sitter och pratar. Så jag sänkte volymen ganska mycket där, för han satt ju och skrek och höll på. Han var en riktig sån här UK-nisse från England liksom. Så man hörde ju fasen han satt där och skrek, jag tror han inte, han kan inte varit mer än 5 år tror jag nästan. Men alltså, ja men vi ser där, det var lite ADHD-mål det där faktiskt av Remi. Gör en glidtackling, han drog en hel chansning bara på en glidtackling och Remi springer i kappbollen och slår in ett öppet mål. Sen får han en chans, Biabiani snabbt som satan springer och har såklart får han returen och skjuter den rätt upp i krysset också. Antoine Griezmann heter Antoine. Antoine, eller vad heter han? Antoine heter han väl? Antoine Griezmann. Något sånt där, vet du, han är hans inform ganska bra där. Men ja, 1-1 liksom, hel retur, man bara Men sen får Felipe Luis få en bra chans, springa efter kanten. Han försöker fälla han, men det blir en fördel av bollen. Slår ett bra inlägg till Remi och det är en väldigt bra räddning av hans mål som var Loris tror jag han hade i målet där. Men det är en bra räddning där, alltså bra skott, eller det var inte så stor vinkel så det var inte så jävla svårt att rädda den egentligen. Men vadå? Sen får vi en hörna på det, Felipe Luis slår in den och det är en, han snickar rätt på mål. Sen Miranda var det väl det där. Sen har vi Ben Arfa här, gör en liten run, springer på, gör en roulette, kommer helt fri och skruvar in den liksom, inga problem alls med det där. Hans försvar ganska borta där, men det var helt okej, snyggt mål. 41 minuten, Hatem Ben Arfa slår in den också. Men ja, som ni ser, det blev 2-1 blev det väl till matchen också. Och ja, sen får vi han en till chans, när jag bara skojar, det får han inte alls det.
Jag får nästa målchans och det är Remy som gör en liten 1-2 med Kabay. Remy är fri. Remy springer och han gör mål 52 minuten och här kände han för att dra en liten ragequit och så kommer han göra 3-1 och ragequitan i 52 minuten i andra halvleken helt enkelt. Han var helt okej ändå, men han var väl inte så superbra direkt. Det var inte så att det var supertuff match att spela, men det blev en hel del 3-1 och han ragequittade liksom andra ragequitten för den här videon. Jag känner att vi spelar en till match i den här videon också, för båda motståndarna har ju ragequittat, så det är lika bra att spela en match till känner jag då, för videon skulle nog inte bli så himla lång. Så jag tryckte in 3 matcher i den här videon. Ni får gärna lämna en like om ni gillar 3 matcher i varje video helt enkelt. Men får se hur det blir, det i framtiden. Ni får gärna kommentera med det. Nästa motståndare är Road to Beastly, så jag trodde han var ganska bra ändå. Han är ett bra lag i alla fall liksom, med Etok och Company liksom, Nasri, Santi Cazorla, Navas liksom, Young, Fellaini kanske inte är superbra, men aj, han har helt okej, bra lag. Jag tror nästan det är nog dyrare än mitt lag kan man ju säga. Men vi börjar ju ganska bra här. Med försöker ju gå för kickoff glitch, men den funkar inte riktigt. Passar ut till David Villa liksom, det har bara gått en minut. Viker in, testar skott av David Villa, men det är också en väldigt bra räddning av Loris som han har i målet. Bra räddning där, men David Villa har ju riktigt bra skott och vi får en hörna på det också, men det blir ingenting av det. Så vi går till nästa målchans. Vi gör en bra passning till Remy som bröstar ner, skjuter på volley och det var nära precis utanför. Jag känner att jag blev tvungen att skjuta direkt där faktiskt. Jag känner mig lite pressad där, så det var lika bra att skjuta tänkte jag direkt. Vi går till nästa målchans. Kabay passar till Remy. Remy är fri, han springer ut med målet sen. Jag skjuter, men han drar en bra räddning också där. Men får en till chans. Mario Suarez krigar till sig bollen till David Villa. Viker in, han passar till Ben Arfa som passar tillbaka till Remy som skottfintar och skjuter. Och det är mål. Och han, jag gjorde en liten skottfint där för att komma över till hans höger fot som är hans bästa fot också. Så det var helt enkelt det därför liksom. Det var en fin passning tillbaka där och Ben Arfa skottfintar, trycker dit den och det är mål. Loic Remy verkar som det blir nästa målskytte i det här laget alltså. Men ja, och där kände han för att ragequit helt enkelt. Efter 1-0 bara. Mer än så var inte han ragequit där. Så det var 3 stycken ragequit i samma video liksom. Det hände väl inte så super ofta kanske, men det blev det helt enkelt. Och det är slutet på videon också. Hoppas ni gillar den här. Om ni köper lite Ultimate Team Coins, gå gärna in på kaptenguld.se. Finns en länk i beskrivningen. Säg gärna att ni hittade scenen från Ansa i Hårdar. Väldigt tacksamt också, men nu är slutet på videon, kan vi få över 100 likes på den här videon, har varit väldigt roligt att se. Men vi fick 3 raka vinster där och hoppas att vi kan bara fortsätta lika bra. Det är nästa video, så vi syns då, så hej då.